Då var det fredag igen och inte vilken fredag som helst utan den 18 december 2020. Äntligen är det fredag. Det är alltså 6 dagar kvar då till julafton. Åh, 6 dagar kvar. Ja. Och nu börjar väl allting att ordna upp sig. Nu står granen ute i vardagsrummet och ja, det börjar ordna upp sig. Och väntar på att få värpa julklappar. Ja. Hur brukar ni göra då med tomte och julgranen? Brukar ni ha klapparna under granen eller är det tomten som kommer och delar ut? Eller kommer tomten och delar ut det som finns under granen? Eller hur brukar ni köra? Ja, det är lite olika. Ibland kommer ju tomten med säcken och tar det. Och så har vi lite under granen och sådär. För tomten har ju många säckar att bära så att det blir tungt om man ska ta allt. Men så brukar han dela ut det som han har med sig i säcken och så tar vi resten själva sen. Mm. Men nu under rådande pandemier och sånt här så får väl tomten ställa säcken utanför och knacka på bara och vinka och sen gå vidare helt enkelt. Får inte dra med sig någon skit in i tomteverkstan. Nej. Hur brukar ni göra med tomten då? Är det du som är tomte eller är det någon annan? Så brukar vara tomte hos er. Vadå du som är tomten? Det är ju tomten som är tomten. Precis, men brukar du vara den som köper tidningen under tiden då? Som tomten kommer? Eller är det någon annan Nej. Som gör det? Det är nog någon annan som köper tidningen. Mm. Jag skulle aldrig köpa tidningen på julafton. Nej. Nej. Men brukar det vara någon i er närhet då som står för tidningsinköpen? Ja, ibland händer det väl att det är någon granne till exempel mina föräldrar eller något sånt där då, som brukar gå och köpa tidning. Men den grannen kan ju inte vara för att vi har ju bestämt att vi ska vara hemma denna julafton nu. Ja, då får ni ta någon annan granne i så fall då, som kan komma ut och lämna säcken då. En tidning? Tidning, ja. Så att, ja. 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 Ja, men på tal om lämna tidning då, en fräckis. Ja, det har vi en på lager här. Det hoppas jag. Den 18:e fräckisen i ordningen. Och den går så här. Lille Frans kom gråtande hem. Mamma frågade vad som hänt. Frans svarar, jag fick en örfil av en farbror på gatan. Men vad hade du gjort då? Ingenting. Jag bara frågade efter vägen till bordellen. Pang! Frans fick en örfil till av sin mamma. Frans säger storgråtande, nej, nu jävlar får pappa hämta sina kalsonger på bordellen själv. Stackarn. Ja. Skulle jag aldrig någonsin aga barn? Aldrig. Forsmark. Aldrig. Men vi hörs väl imorgon igen va? Det tycker jag absolut. Ta hand om varann. Puss på er. Här på er. Här på er.